Hej, jag är Lukas Nilsson och jag ska intervjua Johan Plym om hemska saker som har hänt. Så, har du varit med om någonting hemskt som har hänt? Ja, jag åkte ner i diket med min bil i våras. Kan du berätta kort vad som hände? Jag var på väg ut till Sundborn och en söndag i mars, tror jag. Jag brukar träna innebandy där en gång i veckan. Så det var jag, en kompis, min dotter och en kompis och henne som åkte då. Vi kom vid alla sina sportdeva som är ute i sommaren. På en rak sträcka åkte 50 km i timmen ungefär och ja, släppte bara. Jag hade snöat ganska mycket, det var i slutet på mars, så det var väl ja, kanske bland den sista snön som kom för det året då. Eller den vintern i alla fall då. Så ja, så det bara släppte, så fick bredställ på bilen där på rak sträckan och ett tag åkte nästan baklänges också där på att säga, så ja, vi hade tur att vi inte mötte någon då, eller ja, så att då hade man ju kunnat bli en riktig krock liksom. Men nu blev det att vi sladdade, sen åkte vi ner på högersidan, alltså den här sidan om bilen då, med bakdelen först då, slog i en liten sten bak då, så blev det en plåtskada, sen att baklyktan gick sönder då. Men vi klarade oss bra i alla fall. Så. Vad tänkte du då vid den stunden? Ja, jag vet inte, det är liksom det. Ja, det gick ju ganska snabbt, men ändå har man ju lite tid att tänka liksom. Och det var väl, ja, det med att man, ja, nu blir det en krasch liksom. Och, ja. Och hur känns det nu efter händelsen och sånt? Jag kan inte sova nu. Nej, men det är, alltså nu, det känns så bra nu liksom. Det, jag tror att jag kommer vara lite mer försiktig när det blir vinter och det blir kallt och halt och mycket snö. Så försöka att man tänker på hur man kör och så. Tänker du tillbaka på händelsen när du är ute och kör bil? Ja, lite ibland när man åker ut och tränar. För jag åker ut en gång i veckan nu på söndag. Så tänker man, åker man förbi stället där det händer liksom. Då kanske man tänker på det lite grann. Men inte annars så mycket. Det gör jag inte. Det var allting. Tack. Tack.